Hej på dig. Så blev det då till sist klart. Mitt i den svenska högsommaren. Manuset till min nya roman. Analfabeten som kunde räkna. Det är tummat på, för jag har läst det ett antal gånger sen jag skrev det. Jag har en varg här på marken. Men vi lämnar honom där hem. Jag skulle gärna läsa alltihop för dig, men det är 416 sidor i mesta laget, eller hur? Och därför kanske vi skulle kunna nöja oss med att jag bjuder på en kittlare. För jag har nämligen en sån. Före det första kapitlet så kittlar jag med följande. Är du med? Den statistiska möjligheten att en analfabet i 70-talets Soveto ska växa upp och en dag finna sig instängd i en potatisbil tillsammans med svenske kungen och statsministern är en på 45 miljarder 766 miljoner 212 810. Allt enligt nämnda analfabets egna beräkningar. Hoppas du blev nyfiken på mer. I så fall tycker jag att du ska ta till dig min nya bok, Analfabeten som kunde räkna. Tack för att du lyssnade. Hej då!